Och det är inte bra. Du, vem skulle bli den bästa utrikesministern i en rödgrön regering? Ja, det är en möjlighet förstås. Ja, det är en möjlighet förstås. Ja, det är en möjlighet förstås. Ja, det vet jag faktiskt inte. Det får de väl avgöra själva. Jag har inte tänkt tanken. Jag tycker inte det har funnits anledning att tänka tanken heller.